Om du hittar något som ser gammalt ut så kan det vara ett fornfynd. Ett fornfynd, det är ett föremål som tillverkats av en människa före år 1850. Av olika anledningar har det hamnat i jorden och har inte längre någon ägare. Fornfynd kan till exempel vara hela eller delar av redskap, vapen, keramik, smycken eller mynt. Länsstyrelsen Therese Lindström. Jag satt och påtade i min trädgård här och så hittade jag någonting i jorden. Jag tror att det kan vara ett mynt. Kanske silver också, för det blänker väldigt mycket. Om du hittar något som du tror kan vara ett fornfynd så ska du höra av dig till oss på Länsstyrelsen. Tillsammans med dig bestämmer vi om du ska plocka upp fyndet eller låta det ligga kvar så att en arkeolog kan komma ut och titta på fyndet på plats. Det är till oss på Länsstyrelsen eller till polisen som du anmäler och lämnar in föremålet du hittat. Om vi tror att föremålet är ett fornfynd så blir det kvar på Länsstyrelsen för fortsatt undersökning och hantering. Är det inte ett fornfynd så får du som upphittare tillbaka föremålet. Fornfynd tillhör alla. Det kan bidra till mer kunskap om vår gemensamma historia. Och vem vet, kanske hamnar just ditt upphittade fornfynd på ett museum en dag.